hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Bring up me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho, a pirate's life for me. Ja, en het is maar goed te zeggen, ook een komen toe, met die hardlas dat wel planlagt ook staan, dus... Ik denk ook een komen toe. I like the final boss. We kunnen ver wat de final boss op de... Hey, ja, van Margot. On an empty tummy. On an empty tummy. So, in that... I got the Lutzen Svenker here. Det är en att vara brut resten. Okej, förrän jag gör med Lutzen Svenker. Ja, jag är Lutzen Svenker. Jag hoppar inte. Jag vill inte någon sista. Vet. Work out, man. Work out. Bam! Put your mouth there, yeah. So. Goes right back. Dun. I have a tanker. That goes well. Ja. Yeah! Woo! Okay, Go. Mr. Clary! Now we can proceed. Speak, I fight him. Yeah, you find it. Show him no mercy! Måste ta en shower, kanske? Jag börjar nog passa in here. Ja, men här är lava. Wait! It's a trap! Had the love pigeon. Had the motherfucking love pigeon. Huh? Logan! Eller love? Nej, jag hade inte love pigeon. Monumental Strict. Vad det heter vi skulle... Ja, vi skulle rätt också. Vad heter det? Vi skulle... Okej, jag har släckt elden. Vi har lagt det där. Jax, chill pigeon. Kom. Go get that love pigeon! Love pigeon! Get back here, love pigeon! Jag shall love pigeon. You shall, man. I want to see you, man. Then follow me. Follow me to justice. Sprint to justice. Justice victory. Get that love pigeon. Det står inte där när Mr. säger. Creeper back there. Säger? Jag vet. Kanske säger inte. Jag så står där. Epic creeping skills. Okay. Can't you say- Don't mind us. Ooh, it's just getting mushroom. weirder and It's just weirder, getting man. weird. Jag är alltid gassig nu. Det är det som högna hallucinerar. Okej, till atletjut kan jag Hej slime! Hej slime! Kan jag knättra som man flyter musnörda What the stäckler? fuck, man? Jo. Huh? Inte F8 nog short? F8? Huh? Jo, F8. Ja, atletbrus där. Oh, I'm hallucinating! Tjena Archer! Oh! Oh! Hello doggy! Do you want to be my friend? Hello? I want to follow me doggy. Your friend. I want to be your friend. Fuck, man. Well, guys. I'll just follow these stairs. If I look at you, it's worth it. Okay. Vi kan gå fram here. Det är också räkna gänga nian. Det kommer så näck rätt där. Jag hoppas det var så jag love pitches. Jag släpper inte nian. Hej hundar. Hej hundar. Bye hundar. Hej hundar. Bye hundar. Frisk luft! Jag sa en annan väg. Det ser ut som vi närmar oss en annan. Vad? Nej, jag gör det också. Jag skulle ha gjort andra hundar där. Du gör det inte! Nej! Nej! What? Ren Simon! Ren! Ren! Adrenaline Kacke! Adrenaline rush. Vill ha bruk för kacke?
Hej. More kake! Ja! Need more cake! Nom nom nom! Sådär! Vi är klara! Akkurat nå. Jag vet inte hej Martin att. Är det okej? Hey, love pigeon! Pigeon! Love pigeon! Die foul beast. Hey, we're not the foul beast! You are! You're the beast, Hunted Honeydew. Then love pigeon! Come back, love pigeon! No! Love pigeon! Jag satt på Petter. Love pigeon! No! Who's this guy? Who's this handsome feller? Hello! Oh! He has a smug face! Ah! Holy shit! Aina så jag, så här vänta samma. Alla fyra gång! Love pigeon! Här ser ju där. Hey, Så love kan inte spraya pigeon! för we were priests here before he came here. Kan jag slå, eh? Ja. We were priests here before he came. Titt! Jag hade kanske vi skulle lova nu ut till Love Pigeon nu lagen till att kanske jag har sett Love Pigeon efter jag skulle först. Okej, vi finner ut det. Vi inman om någon lugga. Vi ska göra det. Ja, han dog inte, så han blir Nej, jag dör inte utan lugga. Ja, okej, fine it. Hey, Love pigeon i Diamond Sword. Love it! Holy shit! En stig. I diamantsvärde. Oh, you silly you. Love Pigeon, kom ner ner. Love pigeon. Oh you. Han dör inte finna ut att han var fuktig. Han blir bara vedläcka speckle. Nej, speckle, jag säger. Men det. Snacka om! Oh, Men det. Love Pigeon. Så vi vann Who is this handsome feller? Hey. We have a smug face! I don't understand. I thought that man were a part of the crew. Men han säger oss man från framtiden shit. Han designade från Final Fantasy. Ja, det här också jag snö. Ja. Briller som en lägg för Lutland egen John och han säger han krut. We're to see more smart vendors. Two more? Okay, did unexpected. It did Whoa. unexpected to it. Yeah. Shit. What about me? You don't know what I'm doing. Welcome to the crew. So see I you don't know how it's like. Oh wait, maybe you did you kill Jack the Creeper on the way here? Whoa! Okay, Love Pigeon, let's get out of here. Your pet guy, man. Away from this sick. Away from the psycho. No! No! Never love pigeon. What did you do? What did you do to a pigeon, man? What did you... Fuck you, man! What have you done? Oh, For me. Slash då, eller Hold on. Åh, nu kan Sverige så fram. Han heter inte någon annan. wait, han heter en. Han är tvärsvärd. Answer me! Hej! Out! I got the love pigeon, man. The love of my life. Oh, okej. Remember that? Love pigeon. Så var det. Okej, tid. Ska vi visa dig hur allvarligt det är? Ja. Så vi droppar på show. Du vill veta kan vi ha pitchen nu. Ja, är den här... Okej, ska vi visa dig hur allvarligt det är att missa love pigeon väck. Ja, han lämnar ju bara så på att det. Apparently.
Apparently... Nej, värst är det att allt det är bara imagination tja Simon. Han huxar ju bara Nej, Jordan. alla sessioner från hållet. Ja. Nej, Det så allvarligt är det. Okej. Han vill släppa stödja sin natt. Can't suck me in again! Okay. Det är så som bara kunna fyrking i en hallucination. Touch me not there. Stöd mig in att du sliver. You guys are crazy, man! Just like me! Och först så jag gång som att Benjamin och Kronanek. Det är snart jag blir där. Men Esper. Love! Now that's over. Oh, Whoa. okej. Get rid of the evidence. Bros? Alltså, kan det hända med det här alltså? Så jag vill vilja så håll det. Pull yourself together, man! Remember, Pull yourself together! this is only a dream, man! This is just a dream. Är det det? Jag tror det är hallucination. Hallucination att han hade spart för Final Fantasy. Okej. Alltså, är aldrig... Skulle du inte redan släppa hem åt det? Okej, det jag har just en väg när jag talar alltså nu och jag vill... Ja, du stack dig själva inne. Jag stack till själva nu! What? Inte till effekten av kasten och för det. Ja, okej. Jag hade borde öppna i vinter, jag visst. Börja. Du måste ha... Men Simon, du kanske inte låta honom få friska luft. Don't worry, someone. You're gonna be okay, man. Tate. Gonna be okay. Someone, you're gonna be okay, okay? You're gonna be... Hej, det är alltid... Hej, det är alltid för mig bättre nu. Jag vill chilla. Men Tate... I know. Simon! Nej, don't do it. That's just bad. Jag har sett alltid kyrkna. Try and stop me. Oj. Hej, det är släkt så sväker som jag satt över. Jag har ju shit GPS och jag ska vända. Jag kör snart tärnas då. Jag gillar medaljer. Jag är uppgraderad. Jag ska vara... Det spel för Nick. Okej, för jag visste alltid att jag skulle vara väck bra. Okej. Jag vet inte vad jag gör. Jag vet inte vad jag ska. Jag bara släppa. Jag vill bara finna love pitchen after. Let me see my navigation skills. Okay, vi kör med kongt. Fuck Emil! Oh! Jag har inte väck. Jag läkar mest till. Jag får inte några bein. Kom här, hundar. Can I get my sword back? Ja. I don't trust you. Yeah. It's on your back, alright? See what I did there? Alright. I'm fine. Tattoo, yeah! Hell yeah. It's tattoo. Okay. Shut the hell up! Okay. Du kan skuffa tutsvärmen. Ikke?
Ge? Jag vet bättre. Lite grann blast baby lite. Ja, jag ger kross. Du kan kalla mig till shit. I don't trust you. Och nu till den ena grundaren i alldeles sist. Du är inte drafta strax. Yes, du! Det är jag som inte som är vid att toucha gasförgiftning. Oh, okay. I heard it, Simon. That place is cursed. Nah, it's out of gas, man. Typ jag hörde det hoppet av det. Oh, I'm about for. Oh, okay. Relax, man. Hej Simon. Bruk for mer bein hvis du deler deg ned. I'll eat your bones. Let's get out of here before Yeah, speak off. Wait, skulle det vara en condition? Yeah, han skulle voice act en passage on one condition. Eller on the one rule. So was it? Don't kill me. But we saved it, jävlar! Vad är dumma? Du träffade han! Yeah! Men han är inte hungrig allika där inne. Jag Att han sa... har bränt ett fölk nu. Så hade kunnat ge honom äta. Yes. He'd be much more happy with us. At all love pigeon. Kan love pigeon? Ja, vi kämpar på jobbet, va? Okay, smiley face. Oh. This way, come. Ja, jag skulle kunna vara 12 till honom. Okay. You have my sword and my bow.